Sådär. Jag har värdet på en aktiefond som dubblerades från år 2000 till år 2010. Och så sen sattes det in 25 000 kronor år 2000. Oj, inte 20 000 där. Sådär. År 2000. Så. Beräkna värdet år 2005 om värdet ökade exponentiellt under tidsperioden. Så de här pengarna lydde i är lika c gånger a upphöjt till x, kax. Då. Så det jag först måste göra är att räkna ut den här årliga procentuella ökningen. och Jag tar då beloppet då från 2000 till 2010. Så jag antar Beloppet ett C år 2000. Då har jag år 2010. Har det vuxit till 2C, sådär. Så då sätter jag in 2C där. 2C är lika med C gånger A upphöjt till X Dela med C på båda sidor Så får du att 2 är lika med A upphöjt till X. Och Ett annat sätt att gå till väga är att säga det att om det här värdet fördubblas från 2000 till år 2010 då betyder det att jag har en total förändringsfaktor som är 2 under den här Och Det är ju det här. då. Sådär. Och X är då lika med 10. Vi ska ändra det från X till 10. här, så. Så Där ska det stå 10. Där ska det stå 10. Och så Sen räknar jag ut vad den här årliga förändringsfaktorn är genom att ta 2 upphöjt till en tiondel. 2 upphöjt till en tiondel. Sådär. Det blir då att A är ungefär lika med 1,07177. Sådär. Och så Sen så skriver jag mitt samband här då C gånger 1,07177 upphöjt till X där X är antal år efter år 2000. Sådär. Så om vi då ska lösa vår uppgift. Då har jag 25 000 kronor som sats in år 2000. Så jag har y är lika med 25 000 gånger 1,07177. Och 2005 då har det gått 2001, 2002, 2003, 2004, 2005. Då har vi upphöjt till 5 där. Och det här då y är ungefär lika med någonting då. 1,07177 upphöjt till 5. Sådär. Och Det här är 35354. Här är ju också frågan hur många värdesiffror har vi? Ja... Här så skulle jag säga att om man sätter in 25 000 kronor på banken. Ja, då är man ganska säker på att man har satt in just exakt 25 000 kronor på banken. Det är ju en exakt summa anser jag. Det här då. Och så sen Om den fördubblas till år 2000. Ja, då har vi 50 000 Då antar jag det. Så Det här då gör att jag tycker att man kan ha betydligt fler värdesiffror här. då. I alla fall fler än bara att skriva 35 000. 35 300 skulle man kunna tänka sig. 300, eller kanske till och med 35 350 kronor. Men 35 300 kronor. Och jag tror det om man jämför med faset. Så i faset har de fått 35 360 kronor beroende på hur man har avrundat den här förändringsfaktorn. Där. Så Det där tycker jag verkar vara en ganska bra avrundning. Tre värdesiffror i svaret så att man inte tar i för mycket. där. Då. Så.